when you speak well and think well, don't do things that are wrong. När du talar rätt och tänker rätt så ska du inte göra det som är fel. That is what I advise you. Det var det jag ville säga till er. Framtidsträden överlämnas. Det högtidligaste av alla högtidliga ögonblick. Det första framtidsträdet kommer att överlämnas till Lena Hjelm-Wallén, vår biståndsminister, ordförande i barn- och ungdomsdelegationen av Kryggårdsskolan i Malmö. Kerstin Hedström på Jordbruksdepartementet tar emot Amazonasgruppens träd. Margot Blom på Utbildningsdepartementet tar emot Sameskolans träd från Jokkmokk. Kurt Danielsson på Socialdepartementet tar emot Myrstackens daghems framtidsträd i Hökarängen. Per Granstedt, Centerpartiet. Maria Leisner från Folkpartiet. Per Unckel, Moderata Samlingspartiet. Anita Andersson Stenfors på Vänsterpartiet Kommunisterna. Ni alla kommer att få träd från ett och samma rektorsområde, nämligen Bäckby rektorsområde i Västerås. Bo Kärre, du ska få ditt träd från Jordens vänner på sidan. Gerd Hillman på Statens Kryggård i Malmö, vi har gjort ett framtidsträd här som vi har gjort som en lykta. För en lykta ger värme och ljus åt alla. Och fredens lykta måste brinna för evigt. Fredens lykta får inte slockna. Och som ni ser här så handtaget, det är format som en fredsduva. Och duvan, det är ju fredssymbolen över hela världen. Och den här framtidsträdet. Titta på vattnet i våra kuster. Där fåglarna kämpar och sorger var lustfullt. Och lustfrån kaffer. Måndas i dyn och måsarna skriker och hjälper till skyn. Hjälp oss att få dem att ringa av fötter. Se hur naturen där börjar bli fötter. Jag låter oss alla, både gamla och unga, hjälpa naturen att låna och sjunga. Här är havet som omfamnar vår Bohusläns öar. Här vår fader och vår broder i gungande båt. Kom till stranden, kom följ mig och sjung vid min sida. Kom till stranden, kom följ mig och sjung vid min sida.
Och jag också när jag säger tack för ett globträd. Göra det som då ordförande i regeringens barn- och ungdomsdelegation. Där vi naturligtvis tycker att det är väldigt viktigt att barns engagemang, liksom allvaret i deras frågor om framtiden, möts av oss vuxna med respekt och lyhördhet. Globträdet tycker jag kan stå som symbol för mötet. Därför att under träd har människor i alla tider samlats. Barn samlats för att leka i träd. Unga par samlats för att komma undan andras ögon. Det har varit ett ställe både där man planerar för framtiden, försöker lösa världsgåtorna. Låt också de här symbolerna för trädet och växandet och barnens önskan om att vi ska leva i gemenskap med naturen i harmoni med det växande, där vi inser att vi människor också är en del av det och får inte förgripa oss på naturen. Låt det för oss som nu får ta emot träden vara en utmaning och uppmaning till oss att göra mera för att samtalet mellan generationerna ska förbli levande, för att vi ska vara lyhörda. Låt det för oss som är politiker vara en uppmaning till att vi kanske vågar klättra en liten bit på de grenar som fanns i Lindas dikt i början. Det vore bra om vi vågade kasta loss och göra det. Kanske kärlek är allt som till sist vi har kvar. Vad är kärleken värd? Vad kan kärleken då? Kanske kärlek är allt som vi äger vi två. Varför ni?